Hallå, du har inte ätit upp allt va? Kanske. Titta på det. Ge mig. Du får blunda så får du gissa vad det blir. Okej, men ingen lakrits. Gå på. Åh fy, jag visste att du skulle ge mig lakrits. Varför var det lakrits? Jag råkar faktiskt. Ja, du råkar bara. Mm. Ge mig en annan. Nej men tack. Alltså Nadja hälsar inte ens på mig idag. Släppte den nu bara. Nej. Alltså, vi kan ju fortfarande hälsa. Vi är inte direkt fiender. Vi är bara inte vänner. Mm, då finns det bara en sak kvar att göra. Vadå? Att döda henne. Sluta! Det var en teaterrepetition. Jag skulle vara arg på en annan person. Verkligen skrika. Där så gick jag alltid upp i facett. På planen då skrek jag så här bara. Passa bollen. Då visar på bänken och motståndar laget börjar garva sig. När jag inte kan kontrollera min egna röst. Då jag börjar själv skratta. För att det låter roligt i mitt huvud.